Idag befinner vi oss i Via Martin och vi ska gå in här bakom mig och kika på en markplanslägenhet med en stor terrass där man kan köra in bilen. Lägenheten ligger på ett stängt område med ett väldigt fint poolområde som just nu håller på att förberedas för säsongen. Vi tar oss in i lägenheten via verandan på framsidan och här så har vi vardagsrum och matplats. Och in till det så har vi kök och tvättstuga. Och här borta så har vi två stycken sovrum och två badrum varav ett är en suite. Vill du veta mer om den här bostaden eller boka in en tid för visning så kan du höra av dig till mig hos Skandiamäklarna. Välkommen hem!